Almedalsveckan marknadsförs som ett av de mest demokratiska evenemangen i Sverige. Hej! Har ni någon ram som man kommer in och ser? Men trots de fina orden är det många människor som inte kan ta del av det omfattande utbud av montrar, föreläsningar och seminarier som den stora massan har möjlighet att delta i. Det är otillgängligt för personer med nedsatt rörelseförmåga. Det kan även vara för de som hör dåligt, för de som ser dåligt. Men jag då, i mitt fall, som sitter i rullstol, kommer inte in på jättemånga av alla seminarier. Och nybyggda montrar välkomnar mig inte heller, eftersom det är trappor eller att rampen är alldeles för brant. Man kommer inte in helt enkelt. TV4-nyheterna följde med Lars-Göran Vadén på en rundtur i Visby. Och det är hos många som tanken om tillgänglighet inte har slagit rot fullt ut. Som här där man har ansträngt sig och byggt en ramp, men där den är för brant. Eller som i det här fallet. Här har vi ännu ett exempel på en monter som inte fungerar. Det saknas ramper på många håll under veckan där, citat, alla som vill debattera samhällsfrågor har möjlighet att delta. Men en sak som stör Lars-Göran mer än mycket annat är fenomenet där huvudingången är otillgänglig och att den som färdas i rullstol förpassas till en ingång i bak. Han menar att det är diskriminerande på samma sätt som om någon med en annan färg på håret får gå in bakvägen. Finns det speciella entréer för rödhåriga i det här seminariet också? Han får hjälp med att ta sig upp för gatan belagd med kullersten. Bara för att till slut komma fram till en låst dörr. Har man två entréer, en som är tillgänglig och en som är otillgänglig, välj då den tillgängliga entrén förstås. Och släpp in alla där. Låt inte den tillgängliga entrén vara bakdörren för mig och ha huvudentrén för gående. Som verksamhetsutövare, tänk till lite grann när du lånar en lokal här till nästa år. Och ställ krav på arrangören att vi vill göra vårt seminarium öppet bokstavligen för alla.